Hallå, välkommen tillbaka till kanalen. Nu är jag här igen på biblioteket och jag ska kolla på TV4s nyhetssändningar från den 28 september 1994. Ni som såg min förra video vet ju att jag var här och kollade på nyhetssändningar från SVT. Jag är ute efter det påstående som många säger att Carl Bildt gjorde, det om att bogvisiret var orsaken till haveriet. När jag var här förra gången då så hittade jag ju ingenting som tydde på det. Jag tittade på presskonferensen som hölls i Åbo eftermiddagen efter katastrofen och sådär, och inget sånt uttalande gjordes. Men jag hade ju inte tittat på allt, så att jag tänkte det var ju flera nyhetsmedier som sändes, och TV4 sände ju bland annat också under hela dagen då, och det är det jag ska titta på nu. Så vi får se vad jag hittar. Du har suttit och tittat en hel del på nyhetssändningarna från TV4, och alldeles strax så kommer en del av presskonferensen som Carl Bildt höll tillsammans med Mats Odell innan han åkte då till Åbo. Och det är från nyhetssändningen 28 september 1994 på TV4 klockan 12:30. Och vad jag vet så har inte jag sett att han fick frågor innan, utan det som jag har sett på Estonia-samlingen och även kanske på internet på andra ställen, det är bara när de presenterar om att den här internationella haverikommissionen ska tillsättas. Men innan dess så får han faktiskt en fråga som jag sa, som jag inte har sett. Det är möjligt att jag har missat den, men den låter så här i alla fall. Anledning av olyckan har också utsatts idag. Har svenska myndigheter något ansvar för den här olyckan? Jag vet, ingen kan svara på den frågan. Men Sjöfartsverket har ju kontrollerat Estlines rutiner och funnit dem tillfredsställande. Ingen kan göra ansvar för det innan det har inträffat. Ingen vet vad som har inträffat innan. Utredningsansvaret ligger formellt sett på Estland. Men vi har Så Carl Bildt fick ju, kan man säga, lite tuffa frågor där om vilket ansvar svenska myndigheter har och sådär, och Sjöfartsverket skulle tydligen ha kontrollerat det här. Men då säger han ju att ingen vet vad som har inträffat i natt och det måste utredas. Om han nu hade velat föra fram teorin om att det var bogvisiret som var orsak och att det handlar om ett konstruktionsfel, då hade väl det här varit ett väldigt bra tillfälle. För då hade han ju kunnat skylla på någonting annat då, som varvet då till exempel, just att det är ett konstruktionsfel. Att svenska myndigheter inte har med det här att göra, inte har någon skuld i det här. Ja, nu har jag kommit lite längre i min efterforskning, eller vad man ska säga. Klockan är nu här efter 12. Det här är från 13:30-sändningen på TV4. Och de har pratat nu ett tag om Henrik Sillas berättelse om de här öppna luckorna i fören, precis som man pratade om i SVT:s nyheter också. Men det jag upptäckte här är att de sänder faktiskt fel inslag. Hon säger här att det är en besättningsmans berättelse som vi ska få höra här. Och att den här besättningsmannen är ju Henrik Sillas. Det här är den intervjun de visar. De har visat den 2 gånger faktiskt. På väg från Estland till Stockholm och färd. Den kommer nu här. En besättningsman som överlevt har berättat att han sett en lucka i fören stå öppen och att den inte gick att stänga. Där forsade vattnet in, och här är hans berättelse. Ja, siis niimoodi üks pool tundi. Kas se oli puoli tuntia? No, noin vähän veidi. Eli laiva kallistui. Och det här är ju faktiskt inte Henrik Sillaste, utan det här är en estnisk lastbilschaufför. Han har varit med Sillaste, verkar det som, för att det finns bilder på de två och en tredje person också när de blir räddade. De kommer gående från helikoptern på Åbo sjukhus, tror jag det är. Så att förmodligen har han blivit ihopblandad med Henrik Sillaste då. För att när Henrik Sillaste berättar om de öppna luckorna så finns även den här personen med. Och den här intervjun är ganska konstig, och den här personen är väldigt chockad. Han säger bland annat här, att om det syns, men han säger att Estonia stod ungefär så här i en halvtimme, och då frågar reportern om det verkligen var en halvtimme, och då säger han att det var det kanske inte. Så det här är en väldigt chockad person som man ser här, och i rapporten Mediernas Estonia förmiddags pratar man just om den här intervjun. Att den här personen är så chockad därför att han pratar osammanhängande och han brister ut i skratt också senare här, så att han mår inte bra. Och att intervjua honom så här, han ligger ju på sjukhus, han ligger ju i en sjukhussäng, så att intervjua honom kan jag inte tycka inte att man borde ha gjort, och det är ju inte man borde inte ha gjort det helt enkelt.
Nu har jag sett klart på allt det material som jag hade beställt från Svensk Mediedatabas. Men den här presskonferensen med Carl Bildt var faktiskt inte med i sin helhet. De hade bara klipp från en väldigt korta klipp. Så att det han säger det här om att man har pratat om hur arbetet med bärgning av de omkomna att det har inletts. Det är faktiskt inte med. Men det var några andra intervjuer med Carl Bildt, men det var också ganska korta. Bland annat så fick han frågan om han hade några anhöriga eller om han kände någon ombord, och det sa han att han hade. Men han gick inte in närmare i detalj på vilka de kunde vara och sådär. Det fanns även en intervju med Ingvar Carlsson, och den tror jag för mig, delar av den var också med i SVT. Så att egentligen så framkom det ingenting nytt från i de här nyhetssändningarna, måste jag säga. Och jag kan väl helt enkelt bara säga då att det verkar inte som att Carl Bildt skulle ha sagt någonstans att bovisit var orsaken till haveriet. Det var det jag hade beställt ut, så nu har jag sett nyheter från SVT och TV4 och ingenting anmärkningsvärt kan jag väl säga att jag hittade. Det har varit intressant att se hur man rapporterade. Men jag tror att steg 3, eller vad man ska kalla det här i de här efterforskningarna efter det här uttalandet, är att gå till biblioteket och kolla på gamla tidningar och se vad som står där. Men det var allt från det här lilla medierummet. Tack så mycket för att du har tittat. Lämna en kommentar om du har några funderingar kring det som jag har gjort här, så ses vi i nästa video. Ha det så bra. Hej då!